Är delsin då? Det är inte tillåtna fortfarande. Ni räknar inte tillåtna fortfarande. Så har vi 11 där. Beräkna integralen av 6x upp till 2dx mellan 1 till 2 algebraiskt då. Så har vi, om vi tar 6x upp till 2 plus 1 där, dividerar med 2 plus 1 mellan 1 till 2. Så om vi förenklar så har vi 6 dividerat med 3 är 2. X upp till 3 mellan 1 och 2. Då har vi, vi börjar med det övre, så har vi 2, multiplicerar 2 upp till 3, så tar jag med 2, multiplicerar med 1 upp till 3. Så har vi 16, så tar jag med 2, så har vi 14.